fortsätta. Jag åker in och ut hela tiden. Glidtackla mannen. Glidtackla. Rör på dig Nico! Jag rör. Jag svär vad jag gör. Walla rör på dig, det är du som är i sällskap. Herregud killar, seriöst. Jag står här Aida. Jet, fan vad jet. Skit av det. Jag får den bra delen av kvadrat. Jag kan inte göra misstag här. Är den efter dig? Humlan försvann. Det är bra nu, du är i säkerhet. Du är i säkerhet. De gillar håret jag också. Är det ditt hår de tycker om? Ja, de gillar... De kanske gillar din personlighet, har du tänkt på det? Jag är söt liksom. Så vad är det man tar med Vänta, kyckling, det kan vara kyckling. Jag vet det, jag kan äta. Inte potatissallad. Ja, det är grötfilm. Jo, det är grötfilm. Det kan vara med... Oj. Händer något där? En rund, ja. Man kan inte vända på dem. Vi tog med den i, va? Ja, den finns inte. Den ska inte vara här. Så har skyn, den vita skyn. Vad blir det för någonting idag då? Kyckling. Och kycklingnuggets också. Det blir Öyvind on the rocks blir det. Vi var så många så kycklingen räckte inte till i affären. Vi fick komplettera med kycklingnuggets. Ja, det blir bra. Jävlar vilken klar bild på Elian. Han är ganska klar, Eliasson. Ja.